När vattenkriget spårar ut helt. Vattenslangs Ginsu! Ända var med! Det gick bra! Se helt nya avsnitt i XD och fredag eftermiddag från klockan 4 på Disney XD. Nya nöjesparksätt från Lego Friends. Det var jättekul! Jag vill ha en varmkorv. Du kan bygga korvkiosken. Vilken härlig dag. Nya nöjesparksätt från Lego Friends. Vänta på dig på Momio. Styla din Momio. Få massor momos och se vad de gör just nu. Hej Burmo, tack för diamanterna. Momio, gratis och jättekul. Skapa din egen Momio och var med. Nya Lego Ninjago-set. Skurkarna är tillbaka. Du kan bygga Ultra Stealth Raider och ge dig in i striden. Attack! Ninjago! Du kan samla ninjorna och besegra skurkarna med nya Lego Ninjago-set. Vi har mognat. Och vi har ju klass. Lortminator! Vem gör sånt? Stiligt. Superapar! Förlåt. Visar det kul ju. De där kycklingvingarna är rätt så starka. Vi är just färdig med besprutning. När din nya tränare tror att du är en apa. Okej, hör mig buttar. Nu gör vi det här. Jag är inte programmerad för sparring med orangutanger. Hör ni vad den säger? Tror jag en orangutang? Hörru, inte okej, mannen. Inte okej. Om du vill ha stillsamma kvällar, titta inte på Disney XD. 5 avsnitt på raken av samma serie. Måndag till fredag från klockan 7. Pen Zero och hans kompisar reser från dimension till dimension. Dags för Pen Zero, deltidshjälte. Var helst godheten hotas, dyker hjältarna upp och räddar alltid dagen. Utom när de ingör det. Och det är då jag kliver in. Zappar in i dimensioner varje dag. Det är mitt jobb, vara hjälte, rädda världen, göra rätt. Sjung för koll, rädda troll, slå en zombie, göra mål. Amma robot, djur och riddare är lätt. Björn och Sissi backar mig, vad som sker. Ingen skurk kan stoppa. Bebispokalyps.